I den här videon så tänkte jag berätta lite allmänt om min Volvo 240. Gå en tur kring bilen, visa er lite mer detaljer. Jag har gjort ett par andra videor om Volvo 240 med den här bilen som finns på kanalen. Men jag tänkte att det var läge att göra en allmän presentation. Jag har haft bilen nu i lite drygt 2 år. Det är en helt vanlig GL, årsmodell 91. Sen jag var liten så har jag en lite speciell relation med just Volvo 240. Mina syskon är ganska mycket äldre än mig och de hade 240 som första bil, båda två. Min syster hade en 79, min storebror en 81. Och jag tyckte det kunde vara en rolig grej att jag också hade en 240. Eftersom modellen producerades så många år så kunde vi tre syskon ha en 240 med samma årsmodell som vi var födda då, trots att det var ganska många år mellan oss. Så den här bilen blir ju då 30 år nästa år, veteran, och jag fyller också 30, så det passar ju bra. Häng med mig så tar vi en titt runt bilen. Okej, då börjar vi. Så en klassisk Volvo röd kulör. Hon är rätt så fin i lacken tycker jag. Just nu rejält dammig för det är så torrt på vägarna. Så förta lite av glansen, annars är hon rätt blank. Vi har Volvos snygga turbinfälgar, eller då Corona som de heter lämpligt nog. De är tyvärr i ganska dåligt skick de här fälgarna. Jag skulle behöva fixa till dem lite. Jag tänkte att jag skulle göra det när jag byter de här däcken. De är nog på sin sista sommar nu ändå. Och dessutom i fel profil här då. Det är lite låg profil här fram. 185-70 är de. Där bak är de mer korrekt. 185-80. Ser betydligt bättre ut. Fyller ut hjulhuset mer. Så jag ska byta till något mer lämpligt däck. Och passa på då och få de här fälgarna blästrade. Och med en ny fin pulverlack på. För nu ser de ganska tråkiga ut tyvärr. Nu ändå här bak så kan vi se. Jag tror ni kan se att det här finns en färgskillnad här. Och det här har jag då gjort ett skärmkantsbyte på båda sidorna. Och det tog mycket längre tid än jag hade tänkt mig. Och det är inte helt lätt, har jag lärt mig nu då, på det svåra sättet. Att få det att bli helt i linje med karossidan här. Så jag hade svårt att få det helt slätt. När det väl var klart, själva svetsarbetet, så kände jag att nu vill jag faktiskt använda bilen. Så då gjorde jag en snabb och hafsig lack med sprayburk helt enkelt själv. Bara för att kunna få ut bilen på vägen. Lite rostskyddsfärg under med pensel. Så ambitionen är ju att vid något tillfälle slipa ner det och göra om underarbetet och sen få en riktig lack på. Lämna in det och i alla fall få det lackerat hela skärmen så gott det går här då. Det är ju alltid svårt att färgmatcha perfekt, men det är ändå avgränsat här av den här dekorationslisten och sen plasten bak här under till, så man skulle kunna lackera bara den här panelen eventuellt. Bak till så fattas jag den här dekorationslisten till stötfångaren. Gör att det ser lite tråkigare ut. Tyvärr är de ganska dyra nyproducerade. Över 2000 spänn. Så jag hade tänkt försöka hitta en begagnad i bra skick. Om man är lite skarpögd här när man är bak och tittar så syns det kanske att det fattas någonting.
till vänster här. Upptäckte att ska vi se här. Har vi lite grejer här, arbetskläder och sånt. Här har vi som fattas. Så det här har ju sett bättre dagar. Rostat av där vid ljuddämparen. Så då behöver vi byta det slutröret och ljuddämparen där. Det ser lite tråkigt ut där. Så resten av avgassystemet längre fram sen ser ganska bra ut. Så jag hade tänkt att bara byta dämparen bak där då och sen slutröret. Andra sidan. Här ser man ju också då färgskillnaden i lacken här. Här var ju den första sidan jag gjorde och det blev inte riktigt bra. Här försökte jag göra det utan att falsa den nya kanten utan svetsa helt kant i kant. Och det blev en del höga punkter här då som jag inte riktigt fick rätt på. Så där behövs det en hel del mer arbete för att få det riktigt slätt. Dörrarna bak är inte helt bra. Här kan vi se då tröskellådan som behöver snyggas till en hel del. Där finns en del ytrost efter en äldre lagning där som inte är så snygg. Och vi ser också främre hörnet på bakdörren där är ganska kexigt. Även här bakre kanten. Och det syns ju också då att den här plastlisten buktar ut en hel del. Jag vet inte om ni syns bättre från det hållet. Så det plåten här har blivit rejält tjock när den har rostat och så har det tryckts ut där. Så den dörren är ganska dålig. Vänster bak hittade jag faktiskt en bättre begagnad i samma kulör som jag helt enkelt bara bytte för att slippa ge mig på rostlagningsarbete på den. Nu ser ni att den är betydligt bättre även om det finns ytrost på den också. Och den är inte alls så tjock här i nederkanten utan plastlisten ligger mot som den ska. Ser betydligt bättre ut. Sen har vi, jag har fått en rejäl spricka här. Jag vet inte om den syns så bra. Jo, där ser man den. Första året så när jag hade bilen så var sprickan bara ungefär upp hit. Sen nu då sista halvåret så har jag spruckit upp hit här. Inte riktigt i synfältet så det är okej, men ja, det stör lite grann. Fram till ser hon bra ut. Har när det var halt förra vintern så hade jag lite närkontakt med ett stengärdsgård. Ja, det är rätt bra med såna här rejäla plaststötfångare. Det hade varit väldigt tråkig skada på en ny bil med liksom färgmatchade stötfångare, men på den här bilen så är det ganska diskret. Så tänker jag att vi kan gå in och kolla lite på insidan. Rätt så trevligt här inne. Väldigt mysigt. Gillar ljudet i allting. Härligt med rejäla knappar och vred. Allting känns liksom väldigt gediget och skönt. Tycker verkligen om den här designen på instrumentbrädan också med den här skuggande skärmen över instrumenten. Originalradion som jag tycker väldigt mycket om också. Inredningen är i väldigt bra skick. Inte alls särskilt sliten eller skitig på något sätt. Taket också fint. Så att här inne är ju den bästa delen av bilen. När jag var sådär 10 år gammal så åkte jag en del med min syster i hennes bil när hon pluggade i Lund. Att sitta i den här inredningen, den här miljön här ger väldigt mycket nostalgiska känslor för mig. Okej. Kan vi ta en titt under huven också.
har tyvärr släppt lite den här vajen till huvudlåset. Så att den spaken har glidit ut en bit här. Funkar fortfarande, men ganska bökigt att byta den vajen, så jag har inte gjort det än. Okej. Spärren där i mitten. Och motorrummet så har vi Volvos klassiska rödblock B230F i den här modellen. Jag har gjort lite jobb på den. I princip så var det mesta jag gjorde med den här felsökningen för startproblemet som jag hade i förra året. Jag gjorde videor om det. Och det visade sig vara den här induktionsgivaren på svänghjulet då, som känner av motorrotationen. Annars har jag inte haft några problem. Har bytt lite underhållsgrejer som tänddelar och så. Kamremmen är ganska nybytt. Det som är dåligt nu då är de här kilremmarna är ganska slitna nu och har börjat slira. Jag tänker det är lika bra att byta dem alla tre. Okej, då tänker jag att vi tar en liten tur med bilen. Kör en sväng och ser hur det känns. Ni får haka på.